En fråga, hade ni skjutit mig i knät för 1 miljon? Ja. Jo, tjena allihopa på Allting är bra med er. Mitt namn är Emil Hansius. Idag ska vi köra en Omegle-video. Och jag känner lite så här, att Omegle-videor är lite uttjatade. Det känns som att alla gör Omegle-videor och det finns för många. Och här kommer jag att göra ännu en. Jag är lite smått less på dem. 5000 likes så kör vi en till efter den här. Men annars tror jag vi stänger igen lådan på Omegle-videor och låter andra syssla med det. Prenumerera om ni inte har gjort det än. Vi närmar oss 80 000. Det är mindre än 3000 kvar, vilket känns skitspännande. Och en annan grej. Har du inte följt mig på Instagram än, gör det för tusan. Jag blir glad. Alla som följer mig på Instagram brukar jag high-fiva när jag ser dem på stan. Tja. Tja. Har du trasslat till det? Ja, alltså, jag vet inte vad jag gjort. Jag ser det där, det är inte lätt. Det kan inte vara lätt att lösa med sådana långa naglar heller. Ja, du gjorde det. Grattis, känns det bättre? Jag såg att du hade lite panik där i början av vårt samtal. Jag såg paniken i ögonen. Vad tycker ni om min snygga moppe-Mörsö? Den är riktigt fin skulle jag säga. Ja, min ser inte bra nu, men jag har lite kul med den. Jag hör det, men vi ser ut som att jag har en flakmoppe på tomgång här utanför. Ja, det kan man lätt säga. Ja, den är snygg. Ja. Man får många tjejer något, men det är kul. Det kittlar ju lite lätt. Det kittlar till och med mig själv nu på läppen. Den håller på att växa in i munnen. Jag tar IPA, vet du. Ja, lätt. EPA, då känner jag mig som hemma. Det finns typ 50 000 EPOR i Piteå och det finns 50 000 människor här, så. Ja, men typ, det finns så sjukt många EPOR. Ja. Han ska ju på rättegång här imorgon med EPO-traktor. Ja. Fortkörningar och cykelvägar. Nej, är det sant? Ja, inte så kul faktiskt. Shit, lycka till alltså. Jag önskar jag var advokat. Då hade jag stormat in i rättssalen med min moppe-Mörsö och sagt: "Hörrni, sätt er ner, nu är det jag som pratar." Folk Så hade jävla. lyssnat. Jag ska tänka på det imorgon på min rättegång. Jord, tänk på moppe-mörsen framför allt. Och tänk på min flakmoppe som knappt går igång när det är minusgrader. Ha det bäst, boys. Vill du vara med på TikTok? Vad gör man på TikTok? Men det är en app jag bara såhär. Vill du vara med på YouTube? Jag? Ja. Har du en YouTube-kanal? Det har jag. Jag vill vara med. Är du säker? Ja. Fan vad kul. Ja. Då ska du få vara med. Nu kan jag verkligen vara med på TikTok. Okej, men gör något här eller någonting. För det är så här lämmigt till selfie, så ska det vara en bild då. Okej, får jag göra tummen upp? Det är som min grej. Ja, gör det. Tack. Vilken fin handduksfrisyr du har. Tackar. Jag alltid, vänta, kan jag få prova att göra en likadan? Ja. Vänta ett tag. Jag ska inte duscha först, jag ska bara hämta en handduk. Ja. Jag är alltid fascinerad över folk som lyckas få till dem där så bra. Man ja. Börjar så här, visst? Ja. Och sen typ så. Och så snurra. Och sen upp. Åh, perfekt! Du, min blev hög! Ja. Du, nu vill inte jag vara den som skryter, men min blev faktiskt snäppet snyggare än din. Ja. Alltså, den blev sjukt bra. Jag ser ut som någon i Aladdin. Ja. Jafar. Då har jag äntligen lärt mig att bemästra såna här handduksmössor. Hej! Oh my god! Ja, det är det jag! Kolla på vad fan heter han! Oh my god, jag har glömt! Vänta, jag har glömt! Är det YouTuber? Nej, sluta! Jag kan inte se om så blir obekväm. Varför kollar du på? Varför? Jag vet inte vad jag ska säga. Du är YouTuber, jag har kollat på det, vad fan heter du? Jag kollar på din video sen nästa gång, vad fan heter du? En fråga, hade ni skjutit mig i knät för 1 miljon? Ja. Yeah. Ja, åh fan. Va? Så ni ska skjuta mig i varsitt knä? Jag har ja. Noll knän kvar. Ja, men det löser sig då någon kan gång. Du bara amputera dina knän och sätta dit såna som folk har såna. Ja, men hur kul så, tror ni? Vad får jag av era pengar då? Vi kan köpa nya ben. Men det får man väl av staten, tror jag. Skit. Får jag inget av de där pengarna? Jo, klart du får. Halva summan. Halva? Tack, du är den generösaste här. Fast vet ni vad som hade varit ännu mer generöst? Vadå? Om ni inte hade skjutit mig i knät. Varför sitter ni i en bil? Vad händer? Ja, vi chillar med folk. Vi chillar knät. Vart chillar man i Hörby i en bil? Vid en tvätt. Då går ni in och ni tvättar bilen lite då och då. Nu har det gått en kvart, Susanne. Nu tvättar vi bilen igen, eller vad? Vi kör runt och sladdar. Nej, men tjejer.
Det ska man inte hålla på. Spänn fast er och ta det lugnt. Sånt där kan ju gå åt pipsvängen om man har riktigt otur. Och då ja. Kanske det är ni som får fara och köpa nya ben. Och inte fan, kommer jag betala för det? Absolut! Det var trevligt att prata med er, ni var härliga. Ja, detsamma. Fy fan, vad kul att träffa dig så här. Ja, men detsamma. Och ta hand om biltvätten så ingen jäkla idiot kommer dit. Ja, det ska vi. Bra. Nej, men. Hallå! Alltså, jag älskar din kanal, verkligen. Vad sa du? Jag älskar din kanal. Åh, vad kul att höra, vad glad jag blir. Åh, vad jag blir helt rörd i ansiktet. Nej, det behöver inte bli. Vad härlig du var. Inte. Åh, men gud, spela in en video. Ja. Gör du? Jag vill vara med. Absolut. Ja, men då får du. Absolut. Absolut. Men vad, ja. gör du på den här hemsidan eller appen? Vad är det som händer här? Jag vet inte. Jag scrollar mest runt och pratar med folk. Och sen hittar man folk och sen hittar man... Ibland hittar man sköna personer. Mm. Hittar man inte alls sköna personer. Hallå, vänta. Hallå. Har du TikTok? Han är 1995 man eller vad fan är det? Jag är född 1995. Är du säker? Helt säker. Hur mår du? Jag mår bra, trots min höga ålder. Jag är mycket gammal. Oh my god, det är fan du. Vad fan är det jag? Hallå? Vad gör du då? Varför är jag typ i en filt? Aha, jag är så ful därför. Nej, vad hemskt, så får du inte säga. Min mamma sa alltid, och säger alltid, hon lever, tack och lov. Hon säger alltid, ingen människa är ful. Och det tycker jag är en fin och bra mening, och så är det. Men gud, vad sjukt. Det känns som att din twin mitt fina citat där. Du är från Norrland, va? Ja, från Piteå. Björnar finns, va? Mm. Men inte så många. Ändå, de finns. Ja, de finns, men jag har aldrig sett dem. Hur länge har du bott där? Jag har bott i Norrbotten i 24 år. Hur gammal är du? 24 år. Hade du skjutit mig i knät för 1 miljon? Ja. Va? Varför då? Varför skulle jag inte... Alltså knät, du skadar, du dör ju inte. Ja, men det är inte så helt säkert. Mitt knä kommer ju vara förstört. Jag kommer ett hål i knät. Jag kommer inte kunna gå på flera år. Om jag får 1 miljon kan jag lova att boka en operation till dig och fixa ditt knä. Okej, men hur mycket skulle jag få av den där miljonen då? Din operation. Vad mycket kräver du? Va? Det är ju inte värt för mig. Du skjuter mig i knät, förstör min karriär för att bli konståkare. Och sen ger du mig inte ens något. Oh my god, jag också gått på konståkning. Jag vill inte bli konståkare, det var skämt. Men det är coolt. Men du, det var trevligt att prata med dig en kortis. Jag ska vidare. Det var trevligt att snacka med dig också. Ja, har du så bra. Men fast du skulle skjuta. Få en shoutout. Va? Få en shoutout. Nej, för du skulle skjuta mig i knät. Nej, men varför? Men tjena. Är det inte norrlänningen? Oj. Ja. Du, en fråga. Hade du skjutit mig i knät för 1 miljon? Nej. Varför så? Oj, varför inte då? Jag tycker jag gillar att skada människor. Du är den första som sa nej. Jag var två innan som sa direkt bara ja. Vad gör du? Nej. Vad gör du med din hals? Tja. Tjena. Du ser ut som en barndomskompis till mig. Jaha, ja. Han var trevlig. Jaha, ja. Jag vill ha ett skämt? Ja, tack. Ja, din mustasch och skägg. Fuck you. Jävla. Du är fan känd ju. Men nu kommer ni också bli det. Vad är det att jag skämt om min mustasch? Assons. Ja, men vi alla vet att du sitter och som fan. Att jag gör det? Ja. Grabbar, ni sitter ju och tar på varann för tusan. Hur klokt är det? Det är inget fel med det, men det finns barn här. Hade ni skjutit mig i knät för 1 miljon? Ja, alla dagar i veckan. Vilka sopor. Tja. Vad händer? Du har jäkla lagt dig. Har du borstat gaddarna? Nej, så jäkla värdelös! Hade du skjutit mig i knät för 1 miljon? Nej. Om jag och en hundvalp hängde från ett stup, vem hade du räddat? Dig. Varför då? För du är människa. Ja, men jag kanske inte är en snäll människa. Ja, då skulle jag rädda hunden.
Okej, men jag är snäll. Du valde rätt i början. Skit i hundvalpen. Ja, men hörni, det var den omegla videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Och gjorde ni det så glöm inte att lämna en liten like. Och har du inte prenumererat än, så gör för tusan det. Ha det så himla bra. Ta hand om er, så ses vi i nästa video.